One up six. Jag kör sniper ut vänster. Ja, the medical assistance. Medic med sniper. Auto sniper. Se till om du spottar någon. Ja, de kommer ju vara på höger sida. Höger. De brukar ju gå upp dit. Ingen rörelse där uppe just nu. Ja, sniper fick den. Fuck, jag såg inte vad han var. Såg inte ens... Minnings-elden. Tog en på vänster. Fan, spring mig själv. The enemy has defused objective butter. The enemy has defused objective apples. Never one time. I shot in the ass and you didn't die. Heavy tank. Enemy tank spotted. Oh, sniper. Check. Just have it, but we have six over the edge. Ja, fuck, de har sniper ut. Nej. Ja, andra sidan. Ja, jävla. We have armed objective butter. Sluta med mus. The enemy has defused objective apples. This is speed bomb. Gonna destroy the objective. The enemy has defused objective butter. Var med eller? Åh, oh, men fitta. Ja, spill ut kola så räkna inte med mig. Ja. We have armed objective apples. Vänta, rakt framför. Objective butter. We have taken out objective apples. Ah, dom. Där ligger vi i flaggan om någon har mig. Jag har bit bort, jag försöker ta snipers nu. Så, jag tar snipers nu. Han har kommit mot flaggan. The enemy has defused objective butter. Ah, han också. Åh. Skit. Får honom på mig under kan 6. Ah, hoppas att han kunde resa med det. Vi hade... ...in i närheten.
Nej, fan då! Gasgranaten tog mig, jag hade precis... Det var inte ens vanlig gas i början, det var bara smoke. Var med eller? Nej, det var inte. Oh shit, de har en heavy tank. We have armed objective butter. Som känner för att vara sällskaplig. Ja, jag måste arma den här nu. Snyggt. Den är arman. Ja, ah, men då så. Det är det. Det var inte fända. Sådär, ja. Ja. Lyckats överleva ett helt glas Coca-Cola över hela skrivbordet. Vilken ska vi då? Destroy the objective now! Sniper rakt över på berget. Garm. Ja, de är en uppe på också. Jag plockar honom när jag ska spana. Han är högt uppe på berget. Han är. Cheeky bastard. Fan. Där är det. Ja. Fuck. The objective. Destroy. Oh, fika. Snyggt. Used objective apples. We have armed objective butter. Arm her up. Might die. Worth it. We have armed objective apples. Ah, fuck. Objective button. Oh, snakes on fucking ass. We have taken both objectives. Wait for the enemy artillery barrage to stop firing. Jag ska ta bilen nu. Ja, jag tänkte försöka köra upp. Fudge.
new objectives. Ah shit, fuck, jag dog på vänstern. Ja, jag har det. Jag är ganska nöjd ändå med 21-4 för att inte sitta på tanken. Ja. Oh, I'm so dead, I'm so dead. Coming heavy på vänstern. Ja, det var också bra sniperet. Otto? Ja? Om du hoppar av hästen så kan vi... Precis. Så kan ni spåna på mig, menar du? Ja. That's his goat. We have armed objective apples. What are you? Så du vet det. Ah, fudge cake. We have taken both objectives. Oh, there, man, yeah. Wait for the enemy artillery to stop firing. Coola vinnare här, va? Ja. Känns så. Akta högerflanken är också med. Destroy the objective. Objective butter. I'm a medic, I'm coming. Thanks, boy. We have armed objective apples. Okay, red. Objective butter. We have taken out objective apples. Objective taken! Objective taken! Taken both objectives. Ah, I'm clear to leave. Barrage to stop firing. Fan, jag tycker jag tar dem rätt bra med min medic ändå. Ah, jävlar. Jag var fan knivad i luft. Jag är 22-7, jag är fan nöjd med det också. Som medic liksom.
3-9, fan nu. Nej. Så ligger den här. Ja, det brinner här som fan alltså. Mm. Ja, jag dog av en tripwire. Tripwire incendiary, den är fan nice. Ja. Jag visste inte att den fanns. Den är fan smart alltså. Riktigt smart. Ja, för då kan de, även om man skjuter den så kan man inte gå upp där på ett tag. Destroy the objective! Tank. Mitten. Jag går långt höger. Vår tank. Vår tank. Back! Sniper. Nice. Jävlar, vad fan var det där? Fuck. De synkade attack på oss. Jag träffar två skott och han dör inte. Vad är det här för jävla... Lackbussa jag har den. Jag är inne i sin del på den här. Så får jag konsolen. Skål. Jävlar alltså. 9000. Bra jobbat. Boom. Ja, just det. Ska jag dra igång en 100% där eller? Jag har ja. Det är ni som jobbar. Nej, scoutscore 9000. Ja, men det är långt. Jag är med en timme till. Så. Jävlar, är det Nicolas Cage från Face Off det där eller? Ja. Caster Troy! Hej, fan det var länge sedan man såg den. Han har en idol, oj jävlar. Så blev det en... Bottlepack också. Bottlepack också, ja fint. Och då fick du bottlepack? Nej.